Og det er klart ut for dem. Ja, det er grønt ut. Enda godståg som man stannar här tror jag. Vi ringer när vi kommer ner. Ja. Spelar han? Ja. Bluffpoker eller vad är det? Jaha. Är det klart in på något spår? Det är klart in. Ska jag göra rundgång eller? Nej, du ska stanna här. Ja. Det blir inte mer kört idag. Nej. Och sista tåget kom. Här är jag inte inne. Ja.
ställa det och så packa in det som ska. Men det kan jag ta härifrån. Du behöver inte packa in det där. Ja, det kan vara som en liten stör. Alltså. Ett mål tre på Uppstå. Ja.